säga. Vad börjar vi med här? I'm Sweden's strongest man. This is my country. And I'm going to show the other guys some real Viking power. In a time of 36.80 seconds, the rookie from Sweden, Johannes Orho. I told you I like this guy. Concentration. That is the mark to beat. 9 repetitions. This is so quick. What is essentially a super yoke contest. They've invented an event like this, but Orho has really shown the stuff. Great start by Johannes. He's dragging on the ground a little, but he's going to be tight. God, and the last one's the heaviest one. Marshall gets this up for sure. The pressure goes up. Come on now, shut Tigers. He wants to lead the Orson in the overall. Crowd favourite is Archer. Yorkshire, and everything is harder in Yorkshire. He makes 3 look a breeze, but Archer takes the Scandinavian Open. 66 stone, but Johannes Archer did. Swedish record. Så det är dags att dra marklyft igen. Jajamän. För första gången på ungefär 6 månader. Ja, nästan på dagen ungefär. Ja, och det var inte tänkt att du skulle ha ett 6 månaders uppehåll, gissar jag. Nej, utan jag höll på och körde lite mark och knäböj efter jag hade bestämt mig för att ta ett break från strongman. Ett break? Ett break alltså? Ja, så höll jag på att träna lite ute i Åby där grabben tränade tennis och sådär. Sen så, jag tror sista passet så gjorde jag en 5 på 260 kilo. Mm. Och då vägde jag kanske 137 eller något sånt där. Och sen så, jag hade inte tänkt att det skulle vara sista, men det var det. Och sen nu så har det gått ett halvår nästan. Och sen tog tennisträningen över istället, så jag har bara liksom kört tennis. Och typ någon gång, om jag ska vara super, super ärlig, så kanske varannan och tidigare vecka har jag gått in på gymmet i jeansen och typ kört det. Fart pump. Fart lite pump då. Men, fredags eftermiddagspumpen. Men inga knä och ingen marklyft eller någonting. Ingen sånt. Träning. Nej, ingen riktig träning. Nej. Men bara kul träning, så springa efter boll. Så vi ska se, vad ligger du på i kroppsvikt nu? 124 kanske på morgonen. 120. Och det är det lättaste på hur länge? Ja, det är ju egentligen sen jag började med strong då. Ja, så det är 2006-2007 där? Ja, 2005. 2005. Den första tävlingen gjorde det var Norrköpings starkaste man. Ja. Och det var? 2005. Det var 2005. Ja. Och då drog du 6-7 reps på 200. 6-7 reps på 200, ja. Förhoppningsvis starkare idag. Ja, och då har jag ju aldrig travat mark innan den här gången heller. Så, så var 6-7, du kanske hade kunnat dra 2-40-2-50 den dagen om du hade maxat. Ja, nej, så förhoppningsvis över 2-50 idag. Vad fan är du längre? Jag har suttit och tänkt så här att om jag drar över 2-50, det är där någonstans jag ligger nu. Men när du säger så, då är det rätt patetiskt om jag inte gör det. Så vad tror du nu att du kommer dra idag? Vad kommer det sista landa på? Vad kommer den tyngsta vikten som släpper vara? Och dra alltså, upp? Ja, det skulle vara pinsamt om jag inte drog mer än 300. Men jag vet att 300, och så som jag har tränat sista tiden så är jag inte alls säker på det. Nej. Överhuvudtaget. Nej, det blir svinspännande att se, men vi börjar värma upp då och se vart det landar. Ja, ja. Åker upp innan du hinner ta i. Ja. Vad händer? Är det lättare att ställa sig upp med 120 och resa sig ur sängen på morgonen? Ja, det är när man bestämmer sig faktiskt. Nu är det lastat 170. Ja. Om det är så att om det går bra idag och du får liksom kring 300-ringen, kommer du då känna shit, det här är kul, jag vill köra på? Eller kommer du vara mätt? Och sen om det är tvärtom, om det går dåligt, kommer du bara jag skiter i det här, eller kommer du jag måste dra minst 300? Så det där låter jag vara osagt, det kommer ju vara... Det där kommer känslan efter dagens pass att avgöra. Ja. Det instinktiva. Om det blir blodavtand eller om det blir totalt misslyckande. Sen en jakt på ett rättfärgande. Vi får se. Ja, det blir spännande. Thank you.
magnesium när man kör med remmar på 200 liksom, så att tappa greppet. Hur kändes 200-ringen då? Det blev en tvåa. Tvåa. Det var så lätt så du åkte med en tillgång utan att tänka sig för. Ja. Ja, det är så svårt. Jag har ingenting att relatera till. Förutom att jag är urform. Då hade jag aldrig bältet på 200, utan det var viktigt som jag alltid gjorde utan bältet. Ja. Kände jag ungefär. Men nu är det helt andra spelregler liksom. Ja. Ja, vi klättrar uppåt, får vi se vart det landar nu. Yep. Ja. Det var ord och inga visor. Ja, fast jag känner att det är inte bara sträcka på sig. Nej. Nej, men den kommer ju upp utan och, alltså, att du får kämpa för den. Ja, precis. Vad man ser i alla fall. Ja. Nej, precis. Nej, men det är bara att jag känner att det viker sig lite. Jag har ju, tekniken är väl inte så här spot on efter ett halvår. Jag skulle kanske vilja kört. Jag har verkligen inte kört någonting så att. Det är svårt att hitta bara vart du ska stå och när, ja, du ska stå. Det känns helt okej, men just det här perfekta dragläget är inte där. Vad tar vi nu? Det var 240. Vi sätter på 260, va? Nej, men varför gör jag det här egentligen så? Jag vill, men jag vill inte göra det. Nej. Du vill veta, men du vill inte göra det. Nej, men lite så. Ja. Men. Ja. Med tanke på hur 260 rörde sig nu, då blir det väl 280 nästa utan något snack. Men jag tycker att det känns så tungt innan det liksom kommer. Ja, det släpper ju direkt. Det ser ut som du trycker dit höften och sen kommer det. Sen du är det klart. Det är några sådana här faga minnen från 400 lyft och sånt där. Sen så sätter man det. Perspektiv. Ja, då tycker man att det här inte är så bra. Herregud. Vi tickar vidare och ser vart det är. Inte klart än på ett tag. Like a sissy girl. Du blöder lite för tidigt tycker du. Redan på 2.40 börjar du blöda. Det är inte riktigt legitimrikt för att börja blöda på. Nej. Men så när man har syltring och sparris. Men nu är det 280 sparriskilon på. 280 sparriskilon. Och då är det bara 20 kilo kvar till 300. Ja. Oh. Det kan låta som att det är nära, men vi har inte lyft vapen. Nej. Nej, du ska få göra din ritual här, så ska vi se vad
hur fort det går upp. Ja. Men det finns ju 20 kilo till. Tror du? Ja, det tror jag verkligen. Jag tror det framförallt för att du behöver 20 kilo till. Åh, herregud. Det är så tungt i botten den där. Det ser ut som ett jävla sträck liksom. Ja, men det är ju såhär, av det här lyftet att bedöma sig, att det hade varit tävling och det hade varit god för 400, då hade ju 360 sett ut så här. Så det är ju liksom, det finns ju mer att hämta. Ja, några minuter, men sen ska vi se. Ja, den blir tuff. Det är bara så. 300 är lastat. Mm. Så jag är ju inte det. Jag skulle ju ljuga om jag sa att jag var laddad. Det står där borta lastat och väntar på dig. Ja, 280 var lite tyngre än vad jag hoppas på. Om 280 hade gått upp som 260, då hade du varit svinladdad på 300. Ja. För då hade du vetat att det här kommer som en klackspark. Ja, men det här kan lika bli så här. Så fint. Ett antiklimax. Ja. Det blir också en väldigt bra... Det är bara att vi skiter och lägger ut. Ja, du vill så här liksom... Ni var aldrig vi här. Var aldrig här. Du ska inte ha någon puder på benen. Borde väl kanske. Jag har inget. Det tog stopp i huvudet där, va? Ja. Långt innan. Ja. Jag gjorde det. Jag var fan på att börja garva när jag försökte förbereda det. Det var för långt. Du försökte göra det som du har gått igång på förr, men det svarar inte längre. Nej. Nej. Nada. Nej. Det måste vara på riktigt liksom. Ja, det måste betyda någonting. Om du hade dragit mark mot någon här, någon med... Hade det varit... Det hade ju varit lämpligt. Ja. Det hade det varit. Så du är lite besviken på mig att jag inte bjöd upp till dans här. Ja. So our show takes the Scandinavian Open
Do come to Sweden. And we finish, as always, and you might want to put your cup of tea down, draw the curtains, just turn this up, as we enjoy a montage. Just to be slapped by a stranger.